Jag kommer här att visa ett exempel på hur man skulle kunna bygga fibernät mellan olika städer och byar. Exakt hur det byggs i verkligheten, det är ju upp till den nätoperatör som bygger. Så ni får se det här som ett exempel. Här nere skulle det kunna komma en fiber från Kalmar. Den här fibern gräver man kanske ner bredvid E22 och kommer fram till ett hus i Rockneby då. Rockneby ligger några mil norr om Kalmar. Den här fibertråden skulle kunna komma in i det här huset. Ut från det här huset sen går det en ny fiber som går vidare upp mot Mönsterås då, via E22. Att man skarvar av den här borta, det är ju för att naturligtvis vill vi ju även ha fiber i Rockneby då. Så en fiber in här och en fiber ut. Och här då så skulle det kunna komma ut en fiber som går ner mot Revsudden. Revsudden är en liten by ute vid Kalmarsund. Här nere då så skulle det kunna stå ett nytt hus. Så här. Och så går fibern in i det här huset. Då skulle man kunna tänka sig att ja, men här kommer det, jag gissar, här kommer det 48 fibertrådar. Fem av dem ja, svetsar man ner dit och resten svetsar man norrut. Nu gissar jag på de här siffrorna såklart, det förstår ni ju. De här husen kallar man för nod. I en nod kopplar man runt sina fiberkablar så att de kommer till olika ställen. Och här borta har vi också en nod. Noder kan ju vara olika stora. De noderna jag har ritat nu skulle ju vara ganska små då. Om det bara kommer in en fiberkabel och ut två fiberkablar, då blir det en liten nod. I en stor stad eller på ett ställe där det möts massvis med fiberkablar skulle vi naturligtvis få en väldigt stor nod. Men här har vi nu då kabel från Kalmar. Den här står i Rockneby som är en by bredvid E22. Och sen så går det en mil fiberkabel ner till Revsudden. I Revsudden finns det en massa villor som vill ha fiber såklart. Då skulle man kunna ha ett markskåp här. Jag ritar det bara grönt för att ni ska kunna se lite skillnad på kablarna här. Så det kommer ut en fiberkabel från Norden och går in i ett markskåp. Ut från det här markskåpet sen kommer det fiber till olika villor då, som finns här nere. Och ja, behöver kanske inte rita de där husen. Utan här har vi en villa. Här bor familjen Olsson och Nilsson och Svensson. De får varsin fiberkabel här. Och de här fiberkablarna ligger ju i de här färgglada dukterna då. Och det här är kanske ett sånt där skåp som syns ute vid gatan. Det är ju naturligtvis så att det där var ju till de husen i det området. Men i ett annat område så kommer det naturligtvis ut en fiber som går till ett annat markskåp. Och så kommer det ut kablar till de husen som är i det området då. Så det här måste ju vara, det här blir grunden av hur man kopplar. Om man följer fiberkablarna då, om vi har ett hus här borta. I den här fiberkablen så kanske det bara finns fyra fibertrådar. Det är bara en av fibertrådarna som används, jag ritar en röd här. Den här fibertråden, den kommer in här. Den skarvas ihop med en fibertråd som finns här. Så kunden har nu en fibertråd hela vägen in i den här noden. Den som är här borta har ju sin fibertråd och som är skarvat i en annan. Så i den här fiberkabeln som är här, här kanske det finns 12 fiber. Och då kan det matas till 12 olika kunder då. Ja, i den här finns det kanske 12 fiber till som kan få 12 nya kunder här borta. Och så kanske det är 48 fiber som ska gå till 48 kunder. Det där vet inte jag såklart. Inne i den här noden sitter elektroniken. Så här sitter operatörernas routrar då. Det kanske finns en operatör för Telia. Och en operatör för något annat företag. Vad det nu kan tänkas vara. Tre eller något som har olika nätverkskopplingar. Så den här kunden här, om den till exempel har ett abonnemang på Telia, så kommer den att kopplas in i Telias router. Jag ritar bara en liten kropofant här. Här har vi satt en patchkabel då, som gör att den kommer in i Telias. Och Telia har ju en router här. Så här kommer det ju då in
om jag nu hade kunnat rita flera sådana här så hade det kommit flera naturligtvis. Så om jag nu har en blå med var då. Här har vi en kund som har en egen fiber som är svetsad in i den här 12-fibern. Den kommer här borta och den här 12-fibern. Han har också en Telia-kund så han har en patchkabel och så kommer den in i en Telia-router. Den här routern här nu då, den har ju sen en koppling in i den här fibern. Och den här fibern som är här, det kanske var en 24 fibers, det vet inte jag. Så alla de här kunderna som har Telia här borta, de åker ju in i samma router. Och den här routern har en fiberkabel kopplad upp hit bort. Och här kommer den här fiberkabeln, när den kommer här borta, Telias fiberkabel, så är den då patchad in så att den kommer till Kalmar. Och då skulle man i mitt exempel ha en fiber som är här, en fibertråd. Den här fibertråden är skarvad ut här borta och går till den här routern. Och när den kommer till routern delar den upp sig till, i mitt fall just nu, bara 2 kunder men kanske 48 kunder. Så varje kund har en egen fibertråd fram till första noden. I första noden sitter det elektronik. Där sitter de här routrarna som ägs av nätoperatörerna som kopplar ihop det här. Jag hade en liten bild här innan om vi tittar tillbaka här. Så här kommer alla kunderna in och sen så patchas de till rätt operatörs router. Det kan ju vara så att en operatör har alla de här routrarna såklart därför att de har så många kunder. Men det kan också vara så här att de här routrarna tillhör Telia och de här routrarna tillhör ett annat bolag och de här till något annat. Det har jag ingen aning om. Men så skulle det kunna vara såklart. Så man har inte en egen fibertråd hela vägen på något sätt. Någonstans måste man börja och dela upp den. Och det kommer att hända här i första noden. Där sitter den. Ja, men det där är väl en grundidé då. Jag tänker att ni ska ha kläm på att man har egen fibertråd till man kommer till första kopplingsstation, till första nod. Där ingår man i en router, i en del av routern. Och så har den routern en kabel iväg någonstans. Sen när den kommer till Kalmar, ja, men då kommer väl den där routern att sitta in i en ny router och så byggs nätet upp. Och så småningom har man täckt södra Sverige, hela Norden. Ja, så någonstans hela världen såklart. Men nog om nätuppbyggnad.